här går inte, det här är alldeles mycket vind. Vi måste ta oss härifrån. Vi riggar upp någon annanstans helt enkelt, så kör vi vidare då. Okay? Ja, då kör vi. Då kör vi, hopp. Den här stormen var ändå väldigt passande. Den bjöd på mycket drama och vi fick tillsammans söka och ta skydd. Och det kändes som att vi fick ett starkare band tillsammans.